Ja, jag mötte Robin Roos den 7 december på Superior Challenge i Stockholm. En match som har varit på tapeten ett tag. Skönt att det skulle bli av. Så, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag möter Adam Westlund nu på Superior Challenge 27 december. Det kommer bli en väldigt intressant match. Det har varit mer än vi ska mötas 2 gånger tidigare. Så det kommer bli, och jag förväntar mig att han kommer gå in och kriga och jag kommer gå in och göra min krig. Det kommer bli jävligt roligt. Jag tror att det började bara med att folk tyckte det var en bra match. Jag vann SM 2014, var med i VM 2015, skadade mig, försvann. Och jag har för mig att det är så i alla fall. Då tog Robin den platsen i landslaget. Det var en bra match, liksom 2 bra killar. Båda har liksom haft samma plats i landslaget. Vi var bokade först att köra här i Västerås en match som jag ställde in då på grund av sjukdom. Och det var väl lite sådär dåligt mottaget att det var hemmafight, ändå kunde jag inte ställa upp och bla bla bla. Så det var där det började. Sen när vi bokade matchen så ställdes det in då på grund av sjukdom. Jag gick en annan match, sen blev jag proffs. Ja, den bokades igen då. Här hemma i april när jag råkade ut för en måttligt så här horribel skada. Då var den avbokad också sista veckan, liksom så här väldigt tight in, och jag har inte sagt någonting om det, och jag tycker liksom om någon ställer in en match så antar jag att de är skadade, och han sa att han var skadad, och då ringer mer med det för mig. Nej, för exakt 3 veckor sedan så åkte jag på ett riktigt jävla knä i pungen alltså. Och var tvungen att åka och akut operera med oss. Så liksom, ja, det kan inte bli så mycket värre liksom. Och det ser ut att du har någon form av uttalande att avslöja här också. Någon form av uttalande, det är ju egentligen den tilltänkta matchen mot Adam Westlund som de har backat ur nu. Och anledningen är ju så ruskigt pinsam. De har backat ur för de tyckte att någon har sagt något dumt om deras klubb, så de tänker inte vara med på våran gala någonsin. Alltså vi hade ju diskussionen om Adam Westlund. Så som jag hört det kommer de inte komma, de vill inte ta den matchen. Vill han så finns den fortfarande kvar liksom. Jag tror att det finns andra anledningar, det här är bara en jävla dålig bortförklaring. Ja, vice ordförande då, Jörgen, som han bad om att få göra en intervju. Han bad om att få göra den. Okej, för det första. Och sen står han och kallar mig fegis för att jag inte tar en match. Alltså jag har testikelkapselruptur. Jag säger det igen. Okej, jag opererade, jag hade styng i pungen. Bokstavligen. Och det är där, jag har aldrig typ sagt det. Jag vet att folk, jag har typ skämtat någon gång när jag sa såhär, Robin var förkyld och sån här grej. Jag säger inte att han är någon fegis för det. Jag säger bara att kom inte att snacka med mig om att banga ur en match. När jag stängde i pungen, när vi var bokade och de cancelade en match en vecka innan för en förkylning. Då har du inte mandat att sitta och kalla mig fegis. Alltså det är bara, och jag blir chockad att ingen annan säger det. Det är ingen annan som säger det. Folk säger det till mig så här. Ja, den har cancelat en gång och ni har cancelat en gång. Jag bara, nej, det är inte 1-1 så. Alltså. Det stämmer bara inte. Det är liksom, och alla snubbar borde fatta det, men jag vet inte, folk kanske bara tappat det helt. Alltså, det var faktiskt då som jag tyckte det var så här, det var lite så här osmakligt. Alltså, för det första så trodde jag det var ett skämt att han snubbar gått och bett om att få göra intervjun. Alltså, kolla på klippet själv och med vetskapen om att den här snubben bad om att få göra den här intervjun. Han har tagit sig tid ur sin dag för att säga den här skiten liksom. Och det är bara så här, igen, det får tala för sig själv där, så jag behöver inte ens kommentera det. Helt allvarligt. Det var en intervju efter Superior när Robin hade vunnit över JP då. Och så sa jag såhär, jag tror egentligen att grundfrågan är att de inte törs möta Robin. MMA-Sverige är ganska litet, vi har x antal roller. Ja, men jag kan ju säga så här, det är klart att det är kul att hetsa i media. Det är ju sådär. SFG är en liten skitklubb, vi är en liten skitklubb jämfört med de stora. Så klart vi måste ta lite mediautrymme och hetsa lite. Så Thomas, inga hard feelings, men jag gillar det egentligen. Men jag måste jiddra med det, jag kommer fortsätta jiddra med det bara för att det är så jävla roligt. Så är det. Att jag sitter som
som förbunds i förbundet och sen hacka på en fighter. Det är inte egentligen i min roll som förbund, utan det är egentligen i min roll som Fight Club, om man säger head coach. Och jag menar, det vart ju mycket energi. Jag menar, många vill ju se den här matchen nu på grund av det här. Tycker säkert jag är en jävla skit. Många tycker säkert att Adam var nog feg. Och Robin kommer att få stryk. Och du vet, det finns så mycket skön energi i den här nu, just på grund av det här. Vi måste jobba lite så här i Sverige för att sporten ska egentligen bli intressant. För jag menar, det är en hel del idrott, men det är en hel del show också. Det måste man förstå. Det är det som säljer det, där pengarna ligger, det där energin kommer. Så att kan man vara med på det spelet, så kan nog även säkert vi små klubbar synas och höras ibland, gissar. Det handlar om två bra klubbar som har väldigt mycket bra fighter som är på väg upp, och det är väl det jag ser det som, mer som en tävling. Och ja, det är väl egentligen om vilka som vill vara bäst liksom, och det ändå handlar om MMA Sverige, och om du kollar MMA Sverige så pratas det mycket om våra klubbar, och ja, det är väl någonting som är bra liksom. Nej, alltså jag har aldrig haft någonting emot någon från Västerås alltså. Liksom, jag träffade Robin någon gång, men de verkar vara så sköna snubbar. De är fighters liksom, håller på med samma grejer som jag gör. Sen vissa såna här grejer som att Jörgen gjorde den här intervjun efter Robins senaste match i maj, tror jag, på Superior. Jag behöver inte ens säga någonting om det, för alla vet vad jag hade för skada. Och liksom klubbrivalitet, ja, men då tänker jag med två bra klubbar som ofta tävlar mot varandra, vilket är bra för sporten. Men sen finns det andra grejer i bakgrunden som inte har någonting med fighting att göra, men det är ingenting jag står här och snackar om liksom, så är det bara. Det finns ju en rivalitet mellan våra klubbar, skulle jag säga, mer så kanske mellan våra coacher. Jag är lite osäker, jag själv är inte jätteinsatt i det här. Mellan mig och Adam tror jag rivaliteten är väl bara att vi ska mötas, och det är liksom en match som har varit bokad, den har blivit avbokad och sådär. I alla fall från min sida, jag tar det som vilken annan match som helst. Visst, det är mer hype bakom den här, och det kommer bli jävligt roligt att köra den här matchen. Men jag går inte runt med någon hat för någon sådär. Men sen finns det väl andra grejer. Det är väl andra personer som känner lite annorlunda, och jag kan inte tala så mycket för dem egentligen. Nej, det finns ingen sån rivalitet, men samtidigt måste det finnas lite sådär lagom hets. Jag menar, det är som AIK och Djurgården. Det är klart att det ska finnas lite sådär. Det blir ju som ett derby. Småklubbarna här i Mellansverige. Det är ju underbart egentligen. Alltid skönt att spöa SFG. Så är det ju. Och de tycker säkert samma. Det är lite skönare att spöa Västerås än någon annan klubb liksom. Så att det blir Sverige-Finland ungefär i ishockey. Så att vi fortsätter. Det är kul. Om vi bortser från allt runt omkring då. Så är det en rolig match. Det är en, som Adam sa, det är en bra matchup. De har två stående killar. Adam är jävligt bra på marken också. Han har ju inte liksom visat den sidan så mycket, men han är jävligt bra på marken. Adam har en fenomenal timing. Ja, det blir roligt. Han är jävligt hårslående, Adam också. Vilket nog inte kommer som en överraskning för Ros. Det blir intressant. Det blir en intressant match. Robin Ros kommer avsluta han starkt i rond 2, slutet av rond 2. Adam, med all respekt, har inte den här avslutning powern. För de har ju mött likadana motståndare, båda har mött JP. Och vi såg ju vad Robin Ros gjorde med, det var ju lamslakt, alltså ordagrant. Adam kunde inte fixa det där, så det var det. Så jag tror Robin Ros kommer först mata sönder hans ben, sen slå skiten ur han på marken. För jag tror att Adam kommer försöka skjuta ner på Robin Ros. Det var jag tror som kommer hända. Bägge två är jävligt tuffa fighters. De är stående också, så att jag skulle gissa på att det blir ett bra stående krig. Nu är Adam min boy också, men jag tror att fördelarna kommer gå till Adam faktiskt. För han har ett ohyggligt bra jävla markgame som han inte visar upp i sina matcher så mycket. För han föredrar ju att köra stående. Men hamnar han på backen så är han jävligt farlig. Han har mycket submission från många vinklar. Jag vill ge matchen till Adam. Självklart, Robin har riktigt farlig low kick. Men Adam är väldigt duktig på att checka dem. Jag tror att vinsten går till Adam. Robin mot Adam har varit väldigt hypad nu. Robin har väldigt mycket fördel i sin striking mot Adam på grund av att han är thai-boxare och sådär. Och Robin är duktig på bensparkar och så vidare. Så att, jag tror Adams främre ben kommer vara illa ute. Jag tror Robin tar hem det ganska, inte lätt, men jag tror alltså att det kommer gå vägen för Robin ganska fort. Alltså.
matchen mellan Adam och Robin kommer bli av folkets main event, som jag har hört alla sagt. Robin kommer vara för seg för Adam, så Adam är för upp, så att han kommer vinna på teknisk knockout. Jag tror domaren kommer gå in och bryta matchen i rond 2. Det jag ser som Adam har, som man skulle säga styrkor då, det jag har sett från honom, jag har inte kollat jättemycket, jag brukar inte kolla jättemycket, alltså de jag ska möta. Det jag skulle säga som styrka är väl att han är längre än mig, så kan han använda sin reach, är väl det någonting till hans fördel. Han har bra stående, han har bra händer, han har även bra ground game så som jag förstått det. Jag skulle säga att tack vare att hans game är ganska stående och sådär också, han vill göra en rolig fight, och tack vare att mitt game är garanterat att jag kommer gå in och köra stående, så kommer det bli ett krig, och det är just det alla har väntat på, att få det här riktiga kriget liksom. Och jag tror att våra stilar tillsammans, det kommer bli en explosion liksom. Jag tycker Robin verkar vara, han verkar vara rutinerad. Han har ganska mycket tävlingserfarenhet. Och typ jag tycker jag kan se såna grejer, så det är såna grejer jag gillar att titta efter, vad liksom vad har folk för rutiner, liksom vad har folk som sitter i ryggmärgen, och det krävs mycket erfarenhet för att få vissa grejer att sitta. Jag har inte sett hans senaste matcher faktiskt, men jag vet ju vad han har för stil liksom, och jag tror att matchen mellan han och mig blir ganska bra, för att jag tror att det krockar mer än vad det blir i de flesta andra matcher jag har gått liksom. Oftast är det någon som vill brottas. Det känns som ett bättre upplägg för fighting liksom. Men det är väl lite så faktiskt. Att vi är två stående fighters, men vi har jävligt olika stilar. Liksom. Man kallar det här lite skämtsamt för people's main event. Jag förstår precis varför. Allt jidder som har varit, alla mediala saker om de här två har gått på, och sen har folk då fattat tycke för den ena eller den andra. De har liksom vägt in att men fan, thai-stilen slår boxning så den, och sen liksom har man liksom suttit i soffan och snackat sönder den här jävla matchen. Och nu får man äntligen möta den, och det är liksom, det kommer att bli en jävligt skön match. Det är två grabbar, två av Sveriges bästa välteviktare på gång, och det kommer smälla bra. Jag tror att båda kommer bjuda allt de bara har liksom. Allt som finns i kroppen på dem kommer att komma fram liksom. Och det kommer bli bra.